där den första deltävlingen tagit ledningen i respektive klass. Vi kommer att få se tempoåkaren Filip Bengtsson. Han leder ju då SM3-klassen. Vi får se med startnummer 5 från Göta MS, Lukas Wåkberg. Och han leder ju JSM2-klassen. Och sen in till honom med startnummer 13, där tittar vi från FMCK Skövde, Albin Elofsson. Och han leder SM2. Kan det bli mer intressant och spännande? Och jag tror att det kommer att bli ganska häftig åkning. Först upp på rampen den här gången då, nummer 13, Albin Edersson, in till honom Lukas Wåkberg. Och sedan så kommer då hemmaåkaren Filip Bengtsson, eller Filip Bang som vi har lärt oss att kalla honom. Då får de sina startkort, nu kommer det att bli åkart om en liten stund. När de går ut härifrån så ska de vara på första specialprovet redan klockan 9.03. Så de har inte tid att platsa allt för mycket, de ska köra en hela svängen fram innan de så småningom då får ge sig iväg ut på det första provet. Och det är ju här ute på grossbanan, så här kommer det att bli åkart, det kan jag lova er. Då ska vi se. Nu tittar de här, rullar de iväg ut, och säger lycka till till de första som rullar! Vilken krossprövet här ute, det är krossbanan här ute i Gnagadalen. Yeah.
All right.